som hänt igen. Hej, jag heter Mats. Jag såg en pjäs när jag gick på gymnasiet, Bregårdsskolan, som hette Hawaii-resan. Det var då jag såg Peter Kranz för första gången. Jag tyckte det såg väldigt roligt ut. Så jag hoppade på. Och det blev teater för mig i 10 år. Jag var med i den första Drömmar om guld 1983. Jag flyttade från stan och 1995 så kom jag tillbaka. Sen dess har Peter nästan varje år sagt att du Mats, jag har en roll. Ska du inte hoppa tillbaka och prova med teatern igen? Det hade jag ju väldigt stor lust, men det passar inte riktigt. Men för 4 år sedan så kom han dragandes med en biskop i Fanny och Alexander. Och då fanns tiden för mig. Det var jättekul. Det är aldrig för sent att börja och det är aldrig för tidigt att bli biskop. Ringaren i Notre Dame. En hytta i Granbergsdal blev till en katedral. Kärlek, intrig och ond, bråd, död. För en ringare fanns inget stöd när han i hjärtat kände sin kärleks brinnande glöd. Börjar i denna stad. Den nya närpåven! Mitt missfoster. Djävulen kan finnas här, mitt ibland oss. Släpp! Släpp! Hjälp! Släpp! Illojal mot kungens ordningsvakt för det första. För det andra, du har stört nattfriden. För det tredje, du har ofredat en stackars oskyldig kvinna på gatan. Min lilla dumsnutt. Fore vi skilda åt så skulle jag vänta i 1000 år på vår förening. Oh.
dagar. Tröstar hon mig? Jo, som jag älskar. Jag var hemma i Karlskoga den sommaren och såg Ringaren i Notre Dame. Det var Lysets första sommarspel. Och det är klart att man blev lite sugen. Man vill ju gärna prova på igen, träffa sina kamrater. Ja, och är det så att ni är intresserade av lite mer, så titta i arkivet. Nu är det dags att släcka lyset. Vi ses imorgon. Hej då! Var och en, kom hit min vän, så minns vi det som hänt igen. God jul till dig, god jul till mig, god jul till var och en. Vi tänder ljus i vårat hus, vi firar 35. Och tills vi ses imorgon igen, här i vårat hem.